Välkommen tillbaka till en ny video på kanalen. I denna videon tänkte jag visa och tipsa lite om hur man kan klara av alla uppdrag i vecka 9. Innan vi drar igång så vill jag bara säga att lämna en fet tumme upp på videon och prenumerera om ni är nya. Uppdrag 1, eller det första uppdraget, det är att man ska göra 500 damage på motståndare i Explosive. Det är alltså med rocket eller grenade launcher. Jag är lite osäker på om det är med nades eller clingers och sådana bitar. Ni får gärna lägga en kommentar om det är någon som vet ifall de räknas också. Det jag rekommenderar i alla fall är om man hittar en RPG, det är att man sparar ammon tills man vet att man kommer träffa personen man skjuter på. Så att man inte bara skjuter iväg skott hejvilt som man gjorde innan, eftersom man bara får ha 12 stycken i magasinet nu för tiden. Uppdrag nummer 2 är att leta i 7 kistor i Moisty Mire. Mitt tips är att man inte går längst ner i Moisty Mire vid filmstudion, utan att man istället tar trädet. Där har du chans att spåna upp till 3 kistor, och sen så ligger det lite utanför 2 kistor också. Så att där har man nästan större chans att det inte landar någon. Tredje uppdraget är att man ska använda en kundvagn. Detta är inte något svårt överhuvudtaget, utan det funkar att både köra den själv eller om man är 2 att man åker i den, så klarar man uppdraget. Uppdrag nummer 4. Det handlar om att man ska besöka mitten av 3 stycken städer med ett namn i. Och det ska vara i samma game. Mitt tips är att man landar i Fatal Fields för att få ihop vapen och att man hinner loota lite och så. Innan man rör sig mot Salty, Dusty och Retail. Alternativet är att man börjar i Lucky Landing. Då kan man bara dra sig i ett rakt streck uppåt i princip. Det är mindre folk som hoppar där nu, och särskilt när det finns uppdrag både i Moisty Mire och Anarchy Acres. Nästa uppdrag, det är att man ska följa kartan som finns i Haunted Hills. Väldigt enkelt ser man på kartan att det är Junk Junction det handlar om. Det som kan vara svårt med uppdraget är att det är så jäkla många som är där just nu, så att vill man vänta en dag eller 2 så gör ju inte det någonting. Den finns uppe i alla fall på en hög med bilar. Den jag kan visa här. Uppdrag nummer 6 handlar om att man ska få 4 shotgun kills. Detta borde vara väldigt enkelt eftersom shotgun är den man använder mest egentligen i hela gamet. Man klarar det om man bara spelar ett par games. Ett tips är att om man spelar i duo eller squad är att skjuta ihjäl de som är knockade på marken. För jag tror att de räknas också faktiskt. Så testa det om inte annat. Tjena Oliver! Sista uppdraget, det är att man ska döda 3 personer i Anarchy Acres. Mitt tips är om man har lite svårt för det just nu eftersom det landar 10-20 personer där varje game. Så har man möjlighet att landa i något av platserna som ligger nära, typ motellet eller Tomato Town, eventuellt moderna huset vid Loot Lake. Då kanske man kan låta i fred och sen springa vidare upp mot Anarchy Acres istället och plocka de som är kvar där i slutet. Flossa, vad skriver Flossa? Egentligen det svåraste uppdraget den här veckan skulle jag säga att var att hitta kistor i Moisty Mire. Det tycker jag i alla fall. Ni får gärna kommentera vilket ni tycker var svårast, för att resten var egentligen ganska enkelt måste jag säga. Eventuellt att skada folk med rockets. Det var väl lite halvsvårt också. Kan vara i alla fall om man har lite otur. Det var allt för denna videon. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Glöm inte att lämna en like och glöm inte att prenumerera om ni är nya. Så tackar jag för denna gången. Ha det gott, hej!